Inget här inne. Ursäkta. Oj! Nej, hörni. Jag hittar nog inga som helst tecken på det. Vi gick inte på dig, Dagge. Det är okej. Och nu vet jag hur gräs smakar. Kolla vad du trillar på. Pappa. Ja, precis. En brickbro. Men den ser inte särskilt säkert ut. Du kan komma själv. Oj, vad ser den ut som nu? En stege. Ja, exakt. Jaha. Och stegar, de klättrar man på. Kolla där! Ett klubbhus! Lasse ja! Lasse nej! Vi hittade oss. Lasse tappade repstegen så vi kunde inte klättra ner igen. Du blev fast här uppe. Jag tappade den inte. Det var du! Nej, det var du. Killar, det här spelar ingen roll. Vi måste ju komma på att kunna få upp stegen så vi kan klättra upp till er. Vad sägs om jag håller Nasse Grej upp och ner i benen så han kan sträcka sig ner och ta emot stegen av er? Glöm det! Jag håller dig upp och ner. Hur ska vi kunna få upp den? Jag vet. Jag tar tag i stegen och sen kan ni två skjuta upp mig som en slagböja. Bra idé, Dagge. Jag tar igen den här